I veckan har Liberalerna gett ut en PR-film för att försvara att de numera är beredda att samarbeta med SD. Filmen handlar om att Nyamko Sabuni i sin ungdom stod upp mot rasister. Det var bra gjort, jag säger inget om det, men är filmen väldigt bra gjort? Plocka fram popcornen. Jag sitter på pendeltåget på vägen mot Kungsängen från stan. Jag har min mamma som sällskap. Några stationer senare stiger ett gäng skinheads på tåget. Bombarjackor, rakade huvuden, kängor med stålhättor och en bergsprängare. Ja, fy, det där var läskiga tider. Men bilderna i den här filmen, ganska oklara. Interiörbilderna var från tunnelbanan, exteriörbilderna från pendeltåget. Det är som att filma interiören på en spårvagn och exteriören på Flume Ride. Det är exakt samma sak. Fortsätt. Jag ser att min mamma blir orolig. Jag försöker få henne att fokusera på vårt samtal. Jag hör att killarna pratar och tittar på oss. Plötsligt sätts musiken på. Det är fortfarande en obehaglig berättelse som jag tar på allvar, men det är fortfarande väldigt konstiga bilder. Hade de filmat inne i partikelacceleratorn i CERN i början? Varför? Och vad är det Nyamko tittar på genom fönstret? Om ni tittar noga på det där fönstret förresten, på inramningen där, så ser ni att det där inte heller är på pendeltåget. Och det där är inte ett skinhead, det är en vanlig lampa. Rulla filmen. Jag går fram till killarna. Jag undrar varför de beter sig illa inför min mamma. Hon har jobbat, går till jobbet varje dag, betalar skatt, skatt som finansierar deras skolgång. Och i den mån de skulle misslyckas med sin skola så kommer förmodligen hennes skatter försörja de här killarna efteråt. Sa hon så till nassarna alltså, verkligen? Skatt finansierar er skolgång, så... Är det så hon låter när hon blir riktigt förbannad? Och varför berättar hon för dem att om det skulle gå dåligt för dem i skolan så gör inte det någonting? För det skattefinansierade skyddsnätet finns då där och fångar upp dem. Jag fattar inte varför hon säger så, och jag undrar vad som händer sen. Killarna stänger av musiken och går av tåget. Jag tittar på min mamma. Hon är stolt. De har lämnat tåget tidigare än planerat. Hur vet du det? Hur vet du vad de planerade? Visste du att de hade planerat? Såg du en taxichaufför, månne, stå och vänta på dem på nästa station? När folk hoppar av ditt parti, Nyamko, då är det ditt fel. Men om någon hoppar av ett pendeltåg så behöver det inte ha så jävla mycket med dig att göra. De kanske bara bodde där de gick av. Hur som helst, var beredda nu, för nu kommer slutsatsen från PR-genierna som har gjort den här filmen. Jag tror på att konfrontera rasism och hat. Stå upp och se ifrån när man möter orättvisor, våld och förtryck. Bra sagt. Preach! Jag blir inspirerad av det här, att själv ställa mig upp mot orättvisor. Tyvärr är inte filmen slut där, utan de la till lite till. Jag tror på att konfrontera rasism och hat. Stå upp och se ifrån när man möter orättvisor, våld och förtryck. Men jag vet att det också finns en annan väg. Vänta. Det finns en annan väg än att stå upp mot orättvisor, våld och förtryck. Och det är den du ska välja. Vad var det för fel på den gamla vägen? Handlade hela filmen om att du gjorde fel den gången för 20 år sedan? Ska man inte stå upp mot nazister på tåget? Om du tycker att man istället ska prata även med sina meningsmotståndare så är det helt okej för mig. Men gör då en film om det istället. Hur som helst, nu har du kastat dig ut, Nyamko. Jag hoppas bara att Sverigedemokraterna står där redo att ta emot dig. Vad säger du om det, Jimmy? Jag kan ju i grunden tycka att Liberalerna är ett ganska meningslöst parti idag.